Hur mycket pengar behöver man ha i buffert? Det är en jättebra fråga som ligger oss varmt om hjärtat. För att ska man handla på börsen så tycker vi att, eller du och jag känner i alla fall att det ska vara pengar som man inte behöver i sin privatekonomi. Mm. Bufferten är ju verkligen någonting som man behöver i sin privatekonomi och har ju ett helt annat syfte. Mm. Hur mycket pengar behöver man där egentligen? Det här, det är en delikat fråga. Jag älskar den för att den inte har något givet svar. Jag tycker någonstans att 0 till 50 000 kronor och 0... Det var lite diplomatiskt, men 0 kan man ju inte ha. Men jag vill ha ungefär 50 000 kronor. Och det här är ju ett sätt för mig också att skydda min portfölj. För då vet ju jag att jag inte behöver vara där och nalla. Och är någonting oförutsett som händer, då finns det en trygghet. Just det. Jag har den här goda magkänslan och vet att det finns pengar om det behövs. Mm. Och det här är ju för oförutsedda kostnader. Ja. För ibland kan man ju säga eller bara så här, för att ta lite höjd ibland om man vill unna sig något extra eller vad det kan vara. Ja, fast då kan jag tycka, ska man ut och resa? Man ska till Thailand med familjen nästa år. Det blir ju lite grann en planerad kostnad. Då får man kanske målspara lite grann till det. För är det så här, vi har ju sagt tidigare när du och jag diskuterar här. Ja, man kan titta på kostnadsmassan. Mm. Hur mycket kostnader har jag under 2 månader? Titta på januari och februari. Vad är det för kostnader? Och sen så får man ha ett sparande som motsvarar de här kostnaderna under några månader framöver. Men det är ju också så här att bufferten, det är ju för oförutsedda kostnader. Och värmepannan i villan går ju inte sönder hela tiden. Nej. Så ska man titta på sin kostnadsmassa eller ska man titta på genuint riktigt oförutsedda kostnader och ta lite höjd? Hur gör du? Nej, men jag blandar nu ihop dem där lite grann. Precis, målsparande absolut. Att liksom, jag försöker fylla på min buffert lite varje månad och då blir det målsparande för att jag har slagit ihop dem där lite grann. Och så har jag höjd för både om värmepannan går sönder. Nu har inte jag någon sån. Men motsvarande, det skulle kunna vara diskmaskin i mitt hus till exempel. Och sen, om jag ska åka på en resa så kan jag liksom ta lite därifrån också. Mm. Jag är också och pratar i samma summor som du, ungefär upp till 50 000. Men jag är rätt säker på att när om jag skulle ha en familj som ökar så kommer den där nog ticka upp. Och nu bor jag i en liten lägenhet. Skulle jag bo i villa så skulle den också vara lite större. Mm. För det här är ju också man ska ha en balans mellan reala och finansiella tillgångar, brukar jag säga. Reala tillgångar, det kan vara skogsfastighet, det kan vara lägenhet, inte i juridisk mening, för då har vi ju liksom fastigheter och skog och allt vad det kan tänkas vara. Och sen har vi kanske finansiella tillgångar, vi har lite aktier, vi har lite fonder, vi kanske har lite pensionssparande, vi har lite målsparande, lite Thailandsresan vi pratar om, och sen har vi bufferten. Mm. Och tandläkaren, om någonting inträffar, ja, men han eller hon kommer bli blanka tusan i om det är så att du har en obelånad skog uppe i Norrland. Mm. De vill inte ha tallbar eller granbar, de vill ha reda pengar. Så att just den här balansen mellan det reala och finansiella, den tror jag är viktig. Och en grej som du och jag, Filip, har pratat om, det är vad är värdet på tryggheten här? Mm. Jo, om man har ett sparande på 50 000 kronor, jag sa 0 från början, det menar jag inte. Man kan ju inte ha 0. Jag vill ha 50. Mm. Och det där det liksom beror på lite grann. För du sa ju det här, har man en större familj, man är 2 vuxna, man är 2 barn, man har en bil, man har en villa, man har en fritidsfastighet, ja, då behöver man en större slant. Men har man 50 000 kronor och kan få 1% i ränta på banken, det är 500 kronor. Mm. Och ska betala skatt, det är 350. Exakt. Det är ungefär 30 kronor i månaden. Mm. Jag tycker att 30 kronor i månaden är en skälig kostnad för den trygga magkänslan jag har i magen när jag går och lägger mig, när man kan betala pengar för Spotify och Netflix. Så har du några andra kostnader löpande. En halv öl på stan eller en lunch kostar ju 3-4 gånger så mycket som vad din buffert och trygga magkänsla kostar varje månad. Så tänker jag. Jag också.